Men klockan är ändå halv. Nästa. Ja. Hjärtligt välkommen hit allihop. Oj. Oh. Idag blir det storband. Oj, oj, oj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 stycken. Vad härligt. Välkommen, vi är knuffaren. Joho! Ja, det är härligt att ha er här. Nu får vi se vem som ville prata. Är det du? Inte jag. Nej. Han pekar på mig. Ja, okej. Okay. Varsågod, Andri. Tack så mycket. Tänk vad roligt det är att få vara här. Oj, oj, oj. Det här har vi längtat efter. Vi var ju här 7 december 2018 sist. Nej. Oh. Var är det sant? Jajamän, så är det sant. Enligt mina anteckningar. Jaha, då var det lite för länge. Ja. I alla fall så ska vi börja spela en låt som heter Ljugströms polkett. Och när jag var i Ramsele, inte i somras utan sommaren dessförinnan, så kommer jag och går med mitt durspel. Och så kommer en man som jag möter som säger: men spelar du durspel? Vad kul! Jag heter Ljugström, säger han. Enar Ljugström. Wow, säger jag. Då måste du vara släkt med han som har gjort Ljugströms polkett. Ja, det är min farbror. Och så var det med det. Så nu kommer Ljugströms polkett. Ja, då kommer snabbt.